tycker det har varit en stabil säsong. Men det är också ganska svårt att sitta och summera en slags säsong när det är 3 matcher kvar. För jag har suttit förut och haft god statistik och sådana saker. Man kanske svävar iväg i tankarna och blickar för många matcher fram eller någonting. Och så händer det saker som man inte riktigt har kanske trott då. Nu är det Norrköping som är den stora favoriten och vi som jagar dem. Så vi får se vem som står högst upp efter 30 omgångar. Bra va? Ja, jättebra! Han är en spjuver, han är rolig, han har nära till skratt och han skämtar mycket. Han har sin speciella Alboga-humor som är fantastisk och rolig. Jag sitter ju bredvid han i omklädningen som har suttit där nu i 3 år, så man känner han bra nu och det är en väldigt varm människa. Jag är inte bara fotbollsmålvakt, jag är även hobbysnickare. Ja, John Alboga är verkligen en fotbollsspelare som bjudit på sig själv genom åren. Både vid tv-inspelningar och på sociala medier. Men den här säsongen har han också bevisat att han är en av Sveriges absolut bästa målvakter. Guldjagande IFK Göteborg har nämligen släppt in minst antal mål av alla lag i årets allsvenska. John Alboga har endast låtit 17 bollar passera. Han har dessutom hållit nollan hela 14 gånger. Det är klart att jag vill vara känd för fotbollsspelaren. Jag vill lite få artiklar hit och dit om vad man kanske skriver på sociala medier och sådana grejer. Och senaste 2 åren kanske så var det lite mycket sånt och då blev jag lite trött på det. Så tog ett beslut tidigt av året bland annat att lägga ner Twitter och så. Och jag vet inte riktigt om det är så, men om det är några promille som har hjälpt mig så är det i alla fall några promille som har hjälpt mig. Och det är väl bra det i sådana fall, för att det är ju trots allt fotbollsmålvakten och familjefadern John Alboga jag är och ingen annan. Men såklart, blir det guld så blir det. Vid ett eventuellt segrande så kommer ju allt hända. Men det får vi ta då i sådana fall. Vad är det för tåg?